trodde skulle vara möjligt. Så var det många kloka personer som bestämde sig för att se till att det där aldrig skulle kunna ske igen. Nationerna skulle samarbeta i en organisation som fick heta FN. Regler för hur man som länder fick bete sig skulle upprättas. Och faktiskt, inte nog med det. För första gången i historien så skapades också lagar och regler med innebörd att varje människa, oavsett börd, rikedom, etnicitet eller kön, hade lika värde. Det skapades rättigheter för alla människor. Och jag vet att det låter lite högtravande och att språket är från 1948, men det är ändå något oerhört vackert över originaltexten. Så från artikel 1. Alla människor är födda fria och lika i värde och rättigheter. De har utrustats med förnuft och samvete och bör handla gentemot varandra i en anda av gemenskap. Det är kloka ord som jag tycker att vi alla bör ta till oss. Inte minst kanske vi politiker när det ibland hettar till i debatten. Och kanske låter det självklart för oss idag, men då var det här någonting oerhört. För aldrig tidigare hade människan samlats och kommit överens om att det fanns någonting som skulle heta mänskliga rättigheter. Rättighet för alla människor, inte bara för några. Vi lever i en tid då våra rättigheter är hotade. Det hopar sig mörka moln vid horisonten av hat, intolerans och hets. Men det är också viktigt att vi behåller perspektivet och inte glömmer bort allt det som är hoppfullt omkring oss. Den politiska och den ekonomiska utvecklingen i världen har gjort att fler människor än någonsin kan åtnjuta mänskliga rättigheter. Sedan 1974 har över 90 länder gått till demokrati. Fler barn går i skola och människor får bättre vård. 2 miljarder människor har fått tillgång till toalett under de senaste 25 åren. Och 2,6 miljarder människor har fått tillgång till bättre vatten. Och fattigdomen har halverats. Vi minns också Rosa Parks. Kvinnan som vägrade lämna sin plats i bussen för att hon var färgad. Det krävdes mod för att göra det hon gjorde. Hon öppnade vägen för en hel generation. Hon vågade stå upp mot förtrycket. För en tid sedan så såg jag ett YouTube-klipp, någon som kallar sig UTTV med dolda kameror och skådespelare. 3 flickor på en busshållplats. 2 av dem mobbar den tredje. Hon är ledsen. Något som händer varje dag i vårt samhälle. Människor som kan förrätta att vara taskiga mot andra människor. I skolan, på arbetsplatsen eller i hemmet. Översittare som helt enkelt trycker ner andra. Men det fantastiska var att nästan varje gång så kom någon till den mobbade flickans omsättning. En hantverkare på väg hem till jobbet, eller en äldre dam, eller en mamma med småbarn. Alla de här som gick in försvarade henne, ärde henne sin plats och deras sätt. För det är ju så att länder och FN kan besluta om mänskliga rättigheter, och det är bra. Men det är också upp till var och en av oss att i vardagen handla gentemot varandra i en anda av gemenskap. Samtidigt så ser vi ett allt mer partiskt tonläge breda ut sig. Kanske främst i kommentarsfält och i sociala medier, men också på andra platser i vårt samhälle. Ibland verkar det som att internet har blivit en fysisk. Det är en mänsklig rättighet att kunna uttrycka sig, att få säga sitt. Men näthatet gör att många riskerar att censurera sig själva. Att inte våga skriva det som man vill. Att utöva självcensur. Att mildra, nyansera, suddra ut och kanske till sist inte säga någonting alls. Formella rättigheter för att delta i demokratiska processer och vara delaktig i samhällsbygget i all ära. Men det handlar också om att skapa en stabil grund av samtalet. Vi kan alla göra vårt bästa för att bemöta varandra med nyfikenhet och respekt. Det finns många sätt att göra sin röst hörd. Med teknikens utveckling så når man allt längre. Men det handlar som sagt om att göra sin röst hörd på ett konstruktivt sätt så att man kan åstadkomma en förändring. Bland utställarna här runt torget idag så finns det många engagerade föreningar och flera politiska partier som inte bara ger dig en möjlighet att göra din röst hörd utan också kan kanalisera din vilja till förändring. Och jag hoppas därför att ni besöker föreningarna och partierna och funderar på om inte det där eller det där kan vara något intressant för dig. Vi har en fantastisk dag framför oss. Det är många intressanta punkter och underhållning.
Avslutningsvis, vi får ju som sagt snart välkomna den 87:e tusende Arningebon hit. Och jag har ingen aning om vem det är. Det kanske blir en pensionär eller ett nyfött litet barn. Men oavsett vilket och oavsett vem så är jag övertygad om att vi andra, 86 999 personer, kommer göra vad vi kan för att i vardagen se till att även dina mänskliga rättigheter försvaras. För det är det handlar om. Människor som bryr sig om varandra, som står upp mot orättvisor och förtryck, som handlar gentemot varandra i en anda av gemenskap. Och med det så vill jag öppna Haningedagen 2017. Varmt välkomna! Trist alltså! Ja. Kan ju liksom inte vi i Svenska kyrkan, vi kan ju liksom inte... Jo, ja. Vi kan det i Svenska kyrkan. Ja, jag kan förstå vad du menar. Då måste ni hitta en plats för svenskarna. Men innan jag ska gå nästa... så vill jag bara säga, inne här på scenen, en av våra fyra scener som vi har, så finns det just nu, kommer koreografen och dansaren Virpi Pakkinens föreställning och spelas. Så ni som spelar dans får gärna gå in och titta. Kan du hjälpa mig att fixa det? Hör du det? Nej, det vet inte. Men det skulle du försöka? Men vi diskuterade vad som var ett giltigt tema, och som detta kom vi fram till att nästan inte kunde bli hittat. Nu pratar vi om det. Ett sätt går att bjuda hit Anna Furuma. Det är ju ord och gemenskap heter det. Men varför ska hedningen utlösas? Anna ska hålla ett litet tal. Lite senare i eftermiddag ska hon nog följa föreläsning om mänskliga rättigheter inne på kaféscenet där. Men innan vi går på här så tänkte jag ställa en fråga. Vem är Anna Furuma? Vi alla bor här. Vi måste hitta platsen för oss. Och det är en kyrka i Haninge. Ska ni ge oss? Vi har ju oändligt många. Ska vara för de som dricker blod och äter människokött på söndagar. Ja, men även vegetarianer och alla veganer är ju... Alla är välkomna i kyrkan. Nej, inte. Det är väl en kyrka. Kan ni ge oss en kyrka till hedningar? Tycker vi är hedningar? Ja, jag är hedningar. Vi är många hedningar, men vi får ju inte ha en kyrka. Varför ska vi inte ha någon kyrka? Jag vet inte varför det är så, men det är svårt. Vi har ingen. Det kan inte vara. Säljer mat som kan bli irriterad på att man delar ut gratiskäk från... Fast nu är ju mat och det här... Hej, Kenneth! Bitta heter jag och jag är urfolkskonna. Du kanske inte hört det. Vad var det? Urfolkskonna, Östersjö urfolk. Okej. Okay. Ja, och det är så att vi känner att vi har så problematiskt nu när det kan bli militärövningar. Har du känt som tryck på dig? Nej, inte tryck. Nej, så du tycker det är roligt att det kommer 20 000 nu.
Men jag har fått det är du som har skickat mail också. Ja. Men jag har fått det. Så jag vill men ingen har svarat. Vad ska vi göra ifall det eskalerar? Och vi har bara sett att det finns inga matförråd. Det finns ingen plan B. Har ni någon plan för oss? Nej, det finns inga matvaruhus som är beredda att mata folk ifall elförråd. Det finns ju en beredskapsorganisation, vi skulle det. Jag skickar till dem, de svarar inte heller. Jag har inte gett det, jag är på väg till ett möte, men... Ja, men jag är inte på väg till ett möte, ingen svarar någonting. Men vi har ju ett förslag på lösning. Och jag vill ju be dig personligen att hjälpa med det. För ifall det blir ju helt avbrott, har inga pengar så. Och inga matvaror ska man inte. Den här militärövningen är ju gudagiven. Vi måste faktiskt fixa ett plan B. Fast sen är ju Haninge kommun ganska väl skyddad med sina vattenverk och så som man har. Man inte liksom sitter fast i Stockholm vattensystem utan vi har egna vattentäkter och så. Mat, vad ska vi äta ifall vi inte har pengar mer? Digitala är de ju. Ja. Vi har plan med såna där kuponger som vi har redan skrivit i maj att man behöver förbereda en kupongplan ifall det är krig. Blir massdöd, va? Och jag kan ju inte där, jag kan ju inte de liksom sakfrågorna. Däremot så finns det ju en krisberedningsnämnd så i Haninge, och det är väl de i sådana fall man ska prata med. Jag har inte skickat till oss någon förberedelse för militärövningen. Nej, jag kan inte svara på deras verksamhet. Men i varje fall, ditt retuma. Vad heter du? Kenneth Forsberg. Kenneth Forsberg, jag skriver igen till dig. Ja. Där finns också gatufestens program som pågår här uppe på Rusensvägen. Bakom oss här finns också uppför Kenneth Forsberg. Det finns också en utställare och en förening som heter Drottningen. Som har lite musik och andra saker där uppe. Ska vi se hur det går för Sinfonietta. Hej, här har vi alltså Sabine. Du är Haninge Sinfonettas konstnärliga ledare. Hej. Men vad är Sinfonetta egentligen? Orkester. Och en symfonietta är egentligen en mindre orkester än en symfoni. Men så här är det. Alltså det finns ett arbete som pågår inom det civila försvaret och stöd till befolkningen. Och samtidigt så pågår ju också en diskussion om hur mycket som man själv ska klara av att göra i händelse av. Och det kan ju vara av olika slag. Så att jag skulle säga så här, prata med Civilförsvarsföreningen, för de gör ett väldigt stort och bra jobb inom ramen för det. Men det ska jag smita iväg till nästa programpunkt. Vi har förberett kuponger, för Civilförsvarsföreningen har inte fast, det. Fast jag läste det där som jag fick av dig, och nej, det där är ingenting som kommunen hjälper till och stöttar. Utan kommunen kanaliserar mycket av sånt här jobb via frivilliga resursgruppen och Civilförsvarsföreningen. Men de har inte kontaktat medborgarna. Nej, men det är ju så att medborgarna själva har också ett ansvar. Ifall försvinner, ja. så är ju alla döda inom några dagar. Nej, riktigt så är det faktiskt inte. Och Civilförsvarsföreningen arbetar väldigt hårt med att se till att människor ska hålla sig informerade om vad man kan och bör göra i sin egen liksom närmiljö. Hur gör man när elektriciteten försvinner för en kortare eller längre tid? Hur gör man med vattenfrågor och så? Så att
Men i varje fall, vi får höra sig igen. Så du, ha det så gott. Jag missade det. Vi tänkte göra en liten resa, musikalisk resa här tillsammans. Vi börjar i vår grannland, Finland, och ska spela ett stycke av Sibelius. Sista stycket som han har faktiskt delegerat. Och sen följer... på panelen. Det var här inne någonstans. Ja, men det är inte jag. Nej. De har tårta här. Jag kan inte ha något. Hej. Vill du ha lite tårta? Så det är ett lugnt som det beror på om den duktig brevbärare eller är det som vet vad det ska vara om jag får oss. Något att föra den. Ser ut som en säng. Välbäddad säng. Det är en vägg. Vägg. Ska du föreställa. I samma sal. Den här är ju samma sal vän. Jaha, okej. Okay. Tack här. Varsågod. Nu har ni väntat jättelänge på tårta, eller hur? Nej, jag vill inte ha tårta. Du vill inte ha tårta? Du vill ju ha tårta. Ja, det såg jag ju på. Du hade sett tårta, han sitter bara... Mm. Ja, varsågod. Och så en sked också. Tack så ja, men precis. Då måste man ha lite tårta till kaffe. Jag ringde till dem och fick då hänvisning till den just det. Har ni någon plan? Kan jag bara avsluta med honom? En sekund bara. Ja, en sekund. Ja, men, ta det. Okej. Ja, men du, det där är inte en riktig fråga för oss i kommunen. Jag tror inte det. Tror inte vi behöver vara oroade över det där. Jo, men... Du tänker på att om det övergår till något militärt angrepp, eller? Ja, för det är ju ändå... Jo, men nu pratar vi inte om vad du tror. Jag pratar vad plan B är. Ja, då... Ingen har någonsin skrivit till oss. Förr var det ju så att det fanns matförråd för sju år och det fanns allt möjligt. Nu finns det ingenting. Men det finns ju... Och det finns det värsta digitala pengar. Ja. Ifall det stängs av el så har man ingenting. Men så här, alltså det, egentligen, jag kan inte svara på de frågorna för det är en fråga för staten och för...
att hantera de frågorna. Men det är ju så att staten och regeringen och riksdagen har beslutat om att vi övergår till att bli mer ett totalförsvar. Där hela samhället ska kunna försvara sig och ta hand om sig själva under en övergångsperiod, alltså en krissituation. Och det är därför vi i Haninge så har ibland ett samarbete med, vad heter de nu då? Civilförsvarsförbundet. Så vi men de har inte heller kontaktat medborgarna. Nej, men deras uppdrag är inte det, utan deras uppdrag är att stötta och utbilda de som vill att hur man ska klara av den här situationen mellan, om det skulle ske något. Det vill säga klara av 72 timmar. Varför bara 72? De har det uppdraget. Vad gäller det andra så måste du fråga dig riktad fråga till staten. Jag kan inte svara på de frågorna. Jag är ledsen. Jag kan inte. Men staten ger inte några bättre svar heller. Men jag så vi behöver ta ansvar själva. Jag vi kan det. Inte bara förlita det på dem. För de är ansvarslösa. Men när det gäller militären och hoten mot vårt land så är det en fråga för staten. Men jag kan inte de frågorna. De klarar inte av det. Nej, men det. Och typ på Försvarsmaktens hemsida står det faktiskt att ministrarna ansvarar inte för den här övningen. De kan inte påverka det och övningsförvaltarna kan göra vad de vill. Och ministrarna får inte påverka dem. Och det står inte vem som har makten heller. Så det är riktigt läskigt står det på Försvarsmaktens sida. Men jag förstår, jag har sett, du har ju mejlat också om det, men jag kan bara säga det att jag kan inte ge dig så mycket mer svar än jag ger dig. Men då de här måste frågorna, vi för så här, faktiskt. För så här, om inte staten klarar av det här som du säger, hur ska då en liten kommun som Haninge klara av det? Vi måste ju ta hand om staten oss själva. Vi kan fixa det själva. Men problemet är att ingen tar och försöker skapa en krisgrupp som skulle hantera det här. Men det finns kris. Vi har krisberedskap i kommunen. När saker och ting händer, så det finns en väldigt klar och tydlig. Inget om det händer något så finns det en väldigt tydlig krisledningsnämnd som går in. Alla beslut. Det finns en lagstiftning kring det där. Nej, men det finns en lagstiftning som säger hur kommun och landsting och region ska agera om det blir en kris. De har helt och hållet sagt, de som är ansvariga där, att de har ingen mat. De har ingen mat. Ifall el försvinner, ingen har mat. Det står helt klart där. Men vår lösning är ju, vi är urfolksförening, ja, och vi föreslår att man gör så som det var förr och så som det var i Tyskland också, när det var första och andra världskriget, att man hade kuponger. Och man behöver helt enkelt förprinta dessa kuponger innan övningen börjar. För den är ju faktiskt bra på sätt och vis. För vi får ta oss i kragen och lösa det här på ett bättre sätt, ansvarsfullt. Men jag förstår det fullt ut, men som sagt, de här frågorna ligger för mitt huvud helt och hållet. För jag kan inte. Men det är ändå så här att jag kan inte ta ansvar för Sveriges försvar. Nej, men du måste ta ansvar för oss här. Och precis vad jag har sagt till dig, det är att vi har ju en krishantering. Men de gör inte det, har inte tagit ansvar. När krisen, du har inte den krisen, du har ingen kris. Du har en militärövning som ska göras, men som du säger kan bli ett militärt angrepp. Ta sig eller tro att det kan bli. Men jag menar så här att om den situationen skulle uppstå, så skulle det hända ett ganska omfattande saker i vår värld som skulle göra att Sverige skulle för det första inte stå ensam i den situationen. Det skulle bli ett fullskaligt krig med flera länder involverade. Och det priset är väldigt, väldigt högt för något land att betala. Men försök inte Sverige slingra dig ur ansvaret här och nu. Jag förstår det. För ni behöver faktiskt ge oss en plan B. Men då säger jag så här. Vi som söker och erbjuder vår hjälp för att skapa en sån här grupp som ska förbereda oss på saker som händelser. Ni måste ge oss en möjlighet att arbeta. Men då säger jag så här. Då vill jag bara vara väldigt tydlig så här. Vi har en hantering i vår kommun om kris uppstår. Vad gäller? Nej men så här. För det ingår inte i uppdraget. Vi har en krishantering när saker och ting händer. Men när det gäller kuponger och liknande så är det inte en fråga för honom i kommunen. Så den frågan får du rikta till staten. Och så, så är det. Det är inte en kommunal. Nej, men, och då är mitt svar. Du får ju faktiskt
Så är det. Men jag, mitt svar till dig är att den frågan får du rikta mot staten. Så är det. Vi kommer inte kunna ta ansvar för den frågan. Du väcker dig ur landsvaret. Trots att du får lön på det här. Jag beskriver redan tidigt att vi har en krisledningsnämnd. Och där kommer ansvaret för kommunen vara väldigt tydligt vad vi gör. Men i det ansvaret ingår det inte att vi ska tillföra någon ny betalningsmedel för att människor ska kunna köpa mat och så. Utan det här är en uppdrag för staten. Men ni har staten. Ingen betalningsmedel. Men det är som sagt betalningsmedel. Det är digitalt, det är Riksbanken. Ja, men det är Riksbanken som staten. Som Riksbanken är ansvarig. Så är det. Men du, jag tror så här, vi kommer inte komma längre i det här samtalet, tyvärr. Jag säger att du måste rikta dig till staten. Så är det, så är det. Du måste göra det. Jag måste rikta dig till dig. Ja, det gör du. Här, den här pratar vi. Kören är 72 timmar. De stöttar vi så att säga, hur samhället, medborgarna kan göra. Ja. Ja. Okej. Okay. Men ditt där heter man? Ja. Och du heter? Petri Salman. Ja. Det är du som är Petri Salman. Ja. Nej, men vad trevligt. Ja. Jag förstod ju inte det där pratade på. Ja, det gör jag. Ja. Och, men i varje fall, du är ju också ansvarig för hur folk sover. Mänskliga rättigheter. För minoritetsfrågor, ja. Ja, det är jag. Absolut. Så urfolksfrågor är ingen ansvarig. Ja. Urfolk? Du tänker på... På vilket sätt? Alla människor har ju bott här i tusentals år. Det finns folk som har bott här i tusentals år. Och de, men, precis som samerna, har ju sina rättigheter. Ja, låt mig säga så här. Jag tycker så här, jag kan inte ge så mycket. Jag får titta idag. Jag får svara dig. Jag får svara dig. Nej, det är ju inte. Det där får jag kolla. Vecka. Ja. Vi pratar om det. Ja. Så vi får ordning med det. Ja, det får vi göra. Jättebra, det är ja, tack så mycket. Tack. Bara du också. Hej. Det är det ni som är... Är ni det? Kram till er! Gud, vad jag har letat efter. Ja, det är vi också som är civil. Ja, jag är både civil och svensk. Ja, men vad roligt. Bakom nation. Vad ska vi göra ifall el försvinner tre månader? Tre månader, ja. Då är det bara att dö, va? Nej, det är det. Och det här med 72 timmar är faktiskt lite löjligt. De har ingenting till oss efter 72 timmar heller. Det är bara att inse fakta. Jag har tittat nu några dagar på översvämningen i havet. Och den har ju hållit på en vecka. Och det är alldeles fantastiskt att ställa upp det. Jag är helt fascinerad. De kom från hela Amerika med sina flatbottnade båtar och ställde upp gratis. Och alla hjälper, alla. Men vi behöver rädda folk först, rädda de hundar och katter. Och så vidare. Så det är helt otroligt vad civila samhället kan. Jo, jo. Men vi har inte varulager. Nej, tyvärr. Hur ska vi fixa det då? Ja. Vi måste få någon slags avtal, illa kvickt. Ja, förut så var det ju så här att om det hände till någonting... Till varulagren. Ja, men precis. Förut så var det så att här i Haninge, då hade vi ett avtal med Coop här nere. Hände det någonting så kunde man gå ner där och hämta grejer. Men idag är ju varenda ett lager kan man ju säga då. Och när det slutar, då är det slut. Och det blir slut fort. Ja. För de har ju det här just in time. Sista slutet. Nej, men det är väl lite grann som om man nu ska ta någon sån här religiös rörelse. Så mormonerna, de tror ju att de ska klara sig till ett år. De ska klara sig ett helt år, vi alla kommer dö ut. Mormonerna kommer ta över det här. Ja, det är ingen risk, men de har ju ändå den filosofin att de ska kunna klara sig ett helt år. Men i varje fall, jag ska berätta till er vem jag är. Jag är Östersjö Urfolksföreningens diktaretum. Vad sa du, förlåt? Diktaretum. Och vi har ju, just på grund av det moderna Sverige, har inte en säker lösning. Så vi har skapat sådana där kolonier.
För i så fall så skulle man kunna sätta igång dem. Och då är det så att man ska ha någon slags förening, lokalförening, som ska bokföra dem så det inte blir inflation på kupongerna. Men vi behöver trycka upp dem. Vad är det? Det är typ månadsmedel eller matvarumedel. Så man får, och med den kupongen kan man sen gå till varuhuset eller någonstans. Typ ransoneringskort som fanns en gång i tiden. Ja. För ni har inte det? Nej. Ni har inte ett ransoneringskortssystem utvecklat? Nej, men alltså det är väl så här att civilförsvaret nu, när vi försöker lära folk att de ska kunna klara sig själva, använda hjärnan lite och fundera på, klarar jag mig så här länge? Men det kommer inte förklaras, för varulagen kommer bli tumma. Vi måste fixa plan B, C nu. Illa kvick faktiskt. Men ska ni ses någonting nästa vecka? Och vi ska ses. Har ni någon krigsberedskaps militärövningsmöte? Nej, men du har ju det här i första hand som ska vara, som du fick ett papper om här. Ja. 12 september. 12 september i Brandbergen då, i Lundsgatan. Dit kan du gå, så får du höra vad, och så kan du ställa på. Nej, men det är för sent. Det här är ju redan 2 september. 8 september kan det vara stridsvagnar och... Nej, det tror jag inte. Jag tror inte heller. Men vi måste ju vara beredda. Ja, men det är det vi börjar med. Det är för sent. 8 september kommer fartyg. Vad som helst är det är faktiskt... Lite ögonöppnade på, även om man kan mycket så... Men det är fint. Ja, absolut. Men vi behöver fixa de där gångerna. Ja, nej, det har inte vi och kontrast med varulagren. Ja. För jag pratade med Petri och med Anna, de som är ansvariga. De bara skiljer på staten, men staten kommer inte göra ett dugg. Nej, precis. Vi måste själva organisera oss. Nej, var och en står sig själv närmast. Man måste vara egoist. Nej, det låter ju som kannibalism kommer utbryta snart. Ja, men alltså det är så. Men vi behöver skapa den här matvarukupongerna. Det här är gammal kunskap. Första världskriget, andra världskriget. Ja. Det fanns där. Och människor hade, som du säger, kop och allt möjligt. Det måste återskapas. Ja. Men vi har ju en som är väldigt duktig i civil på hur man överlever. Vi har haft sådana. Men jag pratar nu om organisering, kupongsystem för alla. Inte så de starkaste kommer överleva, de andra som är döva. Ja, nej, men det är ju... Nej, men det har man ju sett när det har varit någonting så ser man ju att folk luttrar och grejer och lugnar. Och det kommer ju bli på en gång där. Det kommer bli på en gång. Därför säger jag det, var en på stå sig själv närmast. Jag pekar som hjälper folk på dagarna, de går ut med vapen på kvällarna för att hindra folk. Men kan ni kanske komma till mig i så fall, ifall ni inte har något möte? I Jordbro bor jag. Ja, nej, men det är svårt. Alltså, jag säger det, vi kan inte... Vi har ju det här som vi håller på med då. Men det räcker inte. Det kommer bli kannibalism. Nej, men ja... Det är svårt. Det är inte svårt. Ja, vi i föreningen... Vad sa du? Sen har vi andra kurser också. Hjärt- och lungräddning, hitta vilt... Ja, men det är för nu. Jo, men det är hela tiden. Det har ju funnits i 80 år den här. Man ska vara lite förberedd och bättre kurs. Och man tänker så. Och leva lite grann som de här aboriginerna kanske gör då. Att man plundrar inte alltid, utan man lämnar lite till de som kommer efter. Man behöver inte vara så himla egoistisk för det, vad ska jag säga. Okej, så ni har inte tid då nästa vecka? Försöka skapa en civiliserad kupongsystem för alla? Nej, det är svårt. Det ställer vi inte upp på. Det kan vi inte. Utan vi gör det här och sen... Ja. Inge Granberg och Margareta Johansson. Ja, precis. Ja, okej. Okay. Ni har sagt att ni kan inte. Men då får vi sagt det. Det är våra personliga tankar. Men då får vi göra det själv. Ja. Då får vi Östersjö Urfolksförening. Och vi får ju då...
skapa det här. För ingen överhuvudtaget är helt vad det gjorde. Men det är, alltså, det är ju politikerna ska vi ska få. Ja, han sa att jag ska gå till staten. Nej, staten gör det. Förstår ni? Det är staten, det är inte han som representerar staten som politiker. Han får ju det. Så de är ansvarslösa. Så vi får ju ta saken i egna händer. Så bara är det. Ja, det är mycket vi kommer få ta med egna händer. Ja. Kan vi över. Och det har vi all rätt att göra nu. För de har lämnat oss i sticket. Ja, visst. Visst är det så. Och tyvärr så har ju Skatteverket plockat oss på skatterna, men inte förberett det här. Ja. Men okej, kan jag få någon slags kontakt till er? Vi går runt och du står det här på till exempel, här står det alltihopa. Ja. Där finns, men finns det någon telefon? Ja, det står här alltihopa. Nej, det är bara Postgiro banken. Postgiro banken, jaha, det står det inte där. Nej, det står inte det. Gud vad konstigt. Kan ni bara skriva upp någonting? Gå runt hörnan här borta. Så ser du våra fält. Ja. Gå dit så kan du få... Var? Långt bort? Nej. Du ser först en blå flagga där, ser du. Ja. Och så nästa gren till höger där. Okej. Okay. Gå dit. Okej. Okay. Lycka till. Var det någon speciell fråga till dem? Hej, du är egentligen chef. Vet du vad Civilförsvarsföreningen är? Nej, jag vet ju inte. Jag är jättedåligt orienterad. Men du är enhetschef för vad? För familjecentralerna och kanor och barn och tonårsgrupper. Okej. Men har du varit på andra sidan? På andra sidan finns också någonting där. Nej, men alltså här, fasten i dom. Ja. Så står mitt öre. Vi ska få kolla där kanske. Nej,
Här är ni ju. Gud vad jag har letat efter er. Är det du som är från Civilförsvarsföreningen? Ja. Vad roligt. Ja. Jag har letat efter er. Har du? Ja. För jag har ju inte sett att vi ligger illa ute, eller hur? Nu ifall militärövningen eskalerar till en krigsövning. Ja, det kommer att bli mycket sånt här nu här. Men det är väl inte det inblandade i egentligen. Men vi håller på rätt mycket och utbildar nu för att du ska kunna klara dig om någonting händer. Ja. Är du intresserad av det? Ja, det är jag väldigt. Var bor du? I Jordbro. Jo, det är inte så långt upp till Brandbälje. Nej. Och då är det här någonting för dig. Ja, jag har det redan. Du har det? Men det är lite sent. För övningen börjar 8 september. Men det kommer att göras flera som är så du. Men hej. Hej. Och du heter Roland Möder. Ja. Just det. Och du heter? Tord. Tord. Nästan Tor, ja. Tord. Men i varje fall, vi är Östersjö urfolksförening. De har insett att det finns ju inte någon plan B för oss ifall det istället blir krig verkligen. Och det är ju men det hoppas vi att det inte blir. Det, är ju, det hoppas men, vi ju alla. Men för vår del så har ju inte vi några vapen i det här, va? Utan vi har alltså sån här sån självskyddskurser kan man säga. Som, ja, som precis. Det här är 72 timmars kursen där. Men 72 man timmar sig, alltså 72 timmar ska man minst klara sig själv utan att man ska anlita statliga medel om man säger att alltså, men staten har och inga och sånt där. Medel. Staten har inte matvaror till oss. Nej, det har de inte. Och de har ingenting. Istället så har de alltså fri tillgång till affärernas matvaror. Och de kommer ta slut fort. För, ja, för det är ju ja, just in time. Och det värsta som finns det är ju den här elen som finns nu. Precis. Slår man ut elen så kommer ingenting att fungera i vårt samhälle alls. Precis. Det går inte att få någon mat, det går inte att betala, det går inte att tanka bilar, det går inte att göra någonting alltså, om elen går. Så det är därför jag undrar, har ni någon plan B för sånt läge? Ja, det är det den där 72 timmar ska vara. Men man 72 kan timmar två, räcker man, inte. Man, 72 timmar är en god början. De har ingenting. De har ingen plan. Men det är det man ska ha själv alltså. Du ska men det alltså har, ha, men jag, du ska jag ha menar mer. Du ska ha vatten och du ska kunna ha sånt då i 72 timmar. Det har jag. Det är inga problem. Torrskaffningsvaror och sånt där. Konserver och sånt. Ja. Men jag tänker på alla nu så det inte blir kannibalösning snart. Va? Ja, jo, det kan det bli. Det blir ju kannibalösning. Det är helt klart. Och, men vi har förslag från Östersjö urfolksförening att införa såna där kuponger som de som hade under kriget. Ja, som under första och andra världskriget. Man måste ha förberett ett sånt plan. Ja, just det. Det måste finnas. Uppenbarligen hade inte ordnats. Nej, men om vi säger så här då, om de här, vad heter den här kyrkan som han är medlem i, vad heter den? Tänker du på mormonkyrkan? Ja, mormonkyrkan, ja just det, vad kan jag tänka på? De har ju alltså, de klarar sig med en familj i ett år på sina varor som de har hemma. Precis, de har ju fixat det. Men vi är på god väg. Men vi vill inte att bara mormonerna överlever. Nej. För då är det ju mormonkriget. Nej, men det var inte så. Lite grann av det. Det kommer ju alltså få höra det på föredraget där som är. Om det inte är för sent. Men jag anser att vi måste fixa det här nästa vecka. Ja, det här går nästa vecka. Nej, det här är senare. Nej, det är 2 veckor. Men vi behöver fixa det här nästa vecka. Vi behöver trycka upp kupongerna. Och fixa någon slags avtal med någon varulager. Ja, men det avtalet finns ju mellan kommunerna och affärerna. Det finns ju klart. Finns det? Ja, det finns. Det är gammalt sedan andra världskriget. Men har du kollat det? Ja, det har jag kollat. För alla affärer har ju privatiserats nu. Ja, men det har ingen betydelse. Okej, du har kollat det? Ja, jag vet att det. Jag undrar om man kollar det. Nej, inte nu kanske, men de hade i alla fall för några år sedan. Dåligt. Det sägs ju att vi har
om det händer någonting, så är, har vi tömt våra, till exempel på 73 eller Ica Maxi på 4 dagar, så är det finit. Precis. Då spelar det ingen roll om man har mat hemma eller ej. Jag har pratat med Peter Salonen precis nu, och han sa att staten ska hjälpa. Han sa inte att vi har avtal med affärerna. Nej, det kan jag inte säga. Och staten säger precis samma sak, att de kan inte. Det fanns ju alldeles nyss en konferens om detta. Men som sagt, Roland. Så vi bjuder in er på onsdag till Jordbro. Ja. Är hon ledig då? Är du det? Nej, jag är inte ledig. Ja, men när är du ledig? Jag är aldrig ledig. Jag är pensionär, så jag är aldrig ledig. Men säg någonting när du kan. Nej, jag tänkte inte komma någon annanstans. Men ska vi komma till dig då? Nej, men det är väl bättre att du går på det där. Men det där är ju... Han tar inte hand om alla. Han är inte här som ska hålla den där kursen. För han har gått på kurs själv idag. Vad heter han? Vad heter han? Mikael Olegård. Ja. Men det är bara individuell försvar han erbjuder. Inte kollektiv planering av kupongsystemet. Ja... Det är han som ska gå på kurs till mig. Inte jag till honom. Det är han som är mormon. Och han är mormon också? Ja. Ja, men gud, det här är ju värsta typ militäraffären. Han har ett års förråd och jag har 3 dagars förråd. Va? Vem vinner? Ja, men nej. Ja, men tanken är ju det att man ska klara sig själv i 72 timmar. Om vattnet och strömmen går, va, då ska man kunna klara sig 72 timmar själv. Det är det går in på. Hela samhället måste klara det. Men det räcker inte med 3 dagar. Men det måste göra det i 3 dagar. Men är ni beredda att skapa ett system, ett kupongsystem? Nej, det tror jag inte på. Det är orättvisa i det där systemet. Vad pratar du om? Jo, det blir alltid affärer. Alla basala matvaror till var och en. Det blir affärer mellan de där kupongerna. Men folk kommer att sälja de där kupongerna. Nej, de som har, är ogiltiga inom några månader. De som har, de kan inte, de har ingen användning för dem. I varje fall, var och en kommer ha rätt till basala varor. Det kommer räcka till alla, tvärtom är det. Nej, det kommer inte göra i alla fall. Men det kommer i varje fall... Det finns inte varor till alla. De flesta kommer att överleva. Därför vi måste få kontrakt med matvaruaffärerna nu också. Ja, för det finns inte. Haninge kommun har inte upprättat allting. De har inte det. Nej, och vi måste få ordning på det här. Vi hade dem för några år sedan, vet du, när jag gick kurs på det här från början. Jag var med sedan 95 och då gick jag kurs. Och då var jag snacket i att kommunen hade alltså avtal med alla affärer om det skulle inträffa någon så stor katastrof. Det var då det. Ja. Men då var jag alltså förberedd för 72. Minst. Du är inte mormon. Nej, för fan. Men ska vi ordna det här nästa vecka? Nej. Inte? Nej, inte jag. Inte du? Okej, men då får vi ju vår förening. Vi väntar till Torbjörn kommer hit. Torbjörn kommer? Ja, jag kan prata med honom. Men han är mormon? Nej, inte han. Det är inte Torbjörn. Vad är hans efternamn? Sannerud. Kan du ge mig hans telefonnummer? Du ska stå här, gör inte det. Det här kan jag inte göra. Jag har på en folkhögskola. Jag har ingen tid. Men våra kontor är öppet tisdagar och torsdagar mellan klockan 15 och 18. Och är han där då? Då jobbar han där, ja. Tisdagar och torsdagar? Tisdagar och torsdagar, ja. Mellan? Ja, det står ingenting om det där. Det är en allmän hållning från förbundet. Mellan? 15 och 18. 15 och 18. Klockan 3 på eftermiddagen till klockan 6 på kvällen. Och det är här i Haninge centrum, va? Ja, det är borta i Fredrik. Sverige. Gamla. Okej, men då får jag gå till honom. Och vi får se. Jag kan skriva upp telefonnummer. Ja, precis, gör det. Ja, det är jättekul.
Ja, jag gör det. Du kan det i huvudet, ja. Ja, jo. Så vi håller på att försöka få igång STF också. Jaha, och det lyckas du tycker du? Nej, det är... Är det här ute menar du, eller överhuvudtaget? Ja, överhuvudtaget tror jag. Det blir för mycket affär. 08. Då behöver vi inte skriva kanske. Ja. 606, det är kommuns nummer. Ja. 8374 har vi. Det är alltså tisdag plus 15. 15 till 18. Jättefint, Roland. Bra. Okej, men då är vi på god väg att rädda Haningeborna. Ja, gör det. Och må det bli så. Ja, jag hoppas det. Och jag heter Vita Retuma från Jordbro. Ja, bra. Ha det så bra. Hälsa Torbjörn att vi kommer. Ha det så bra. Vår svenska historia, alltså hur vi ser och tolkar och uppfattar saker och ting idag. Det är ju jätteroligt i Ja, men det är ju en ljusblå.
Jag skickar honom vidare. Ja, men jag menar det. Eftersom du pekade på det så vågar jag säga så. Ja. Varmt välkomna hit. Det är en, där kommer en Erlandsson till. Så. Christer Plöf, vill du vara med? Så, Christer. Varmt välkomna till oss. Återigen varmt välkomna till. Det är en fröjd att få någon som har idag. Tack så mycket för det. Och en härlig publik. Tack så mycket för det. Och varsågod Maria. Tackar. Maria Lindberg heter jag och jobbar som kultur- och fritidschef här i Haninge. Jag har för, jag tror det är tredje året, Agneta. Yes. Fått möjlighet att vara moderator för ett samtal mellan föreningsliv och politiker som äger rum just på Haningedagen. Och i år så ska vi ha temat som är, gäller för hela Haningedagen, mänskliga rättigheter. Och om man ska sammanfatta det så där oerhört kort så är det att alla människor ska kunna leva det liv som de vill. Och det kan man ju tycka att det är en självklarhet, för det borde vara en rättighet att det är så, att det borde bara funka. Men det gör det ju dessvärre inte. Och därför är det så extra viktigt att vi har ett aktivt föreningsliv och att vi har politiker som driver frågorna. Så det här kommer bli jätteintressant att höra hur ni resonerar kring de frågeställningar som vi ska prata om. Jag tycker själv att ämnet är självklart och lätt att förstå, men det är inte helt lätt att beskriva det. Och därför har vi tagit att bli expert på ämnet. Och får jag be dig? Ja, jag kan inte. Kommer från mig. Ja, och experten är då Marina Seidegård som också är ordförande i MR-beredningen i Haninge kommun. Det vill säga den beredning som arbetar med just frågan om mänskliga rättigheter. Och för att vi liksom ska komma lite i stämning här nu och sätta oss in i frågorna och sådär, så har Marina lovat att du ska börja med att prata om MR i en 10-15 minuter. Jag vet inte vad jag ska ställa mig någonstans. Jag kan ställa mig bredvid dig. Ja, expert var väl ett väldigt stort ord, men jag är ordförande för beredningen för mänskliga rättigheter. Och det är ju ett väldigt vitt begrepp med mänskliga rättigheter. Oftast när man bara nämner det så här så tänker de flesta bara på att det handlar om flyktingars situation, och det blir så luddigt på något sätt. Men jag börjar med att säga att de mänskliga rättigheterna, det är ju, de är universella. Det vill säga att vi gäller ju alla, oavsett vilken etnicitet man har, nationalitet eller kön och så vidare. Och de slår fast att alla är födda fria. Alla har lika värde och alla har lika rättigheter. Och ni som lyssnade på Meri Wasberg vet att de här skapades ganska länge sedan. Och det är staten som ska skydda människorna. Det finns Men det är regeringen då som har det största ansvaret, med myndigheter och kommuner och landsting har också sitt ansvar. Och FN:s förklaringar innehåller 30 artiklar, och jag tänker inte läsa upp alla för er, men de rullar på en bildskärm där ute, så att det går jättebra att stanna till och titta. Och 1989 sa FN ja till konventionen om barns rättigheter. Och det finns ju ett förslag att göra barnkonvention till lag 2020. Men barnkonventionen har ju gällt i Sverige sedan 1989.